År 1311 omnämndes Falsterbohus borgruin för första gången. I strider mellan Hansan och den danska kungen Erik Menved förstördes borgen men byggdes åter upp några år senare. Kung Olof bodde i borgen när han avled 1387 vid 17 års ålder. Han var enda son till drottning Margareta den första, som senare blev unionsdrottning över Danmark, Norge och Sverige. Vid 1400-talets början flyttade den danske fogden från Skanörsborg till Falsterbohus. Falsterbo blev då centrum för det omfattande sillfisket. År 1596 lämnades tillstånd att bryta sten från borgen att användas vid byggnation på det stenfattiga Falsterbonäset. Teckningarna visar hur man tänker sig att borgen såg ut enligt vad källorna berättar.